låten. Den har hon skrivit själv och hon heter Pernilla Andersson. Jaha, Pernilla! Jag undrar om du är medveten om vilka oerhörda påfrestningar det kommer att bli att representera Sverige i Tyskland i Eurovision. Tänk på all den bratwurst som de tyskarna kommer pracka på dig. Ett, Pernilla! Auf den Krügel geessen, bitte! Ett. Stippen das Prinzkörb! Ett en korn nu! Mums, eller mums! Chorizo, bitte! Ja, danke! Vad är problemet, Pernilla? Vad är sista problemet, Pernilla? Jag äter ju inte fläskkött, hörni. Då blir det mer korv till oss. Alltså, jag tycker ditt namn, Pernilla Andersson, låter väldigt alldagligt. Skulle du inte kunna tänka dig att ta något annat artistnamn som verkligen kan slå hela Europa? Jag har ett förslag där. Ja. Vad tror du om Pernille Appelsrud? Ja, det var ju kanon. Alltså, hon har ju rätta virket. Ja, för att stoppa i brasan. Ja, precis vad jag skulle säga. Melodi nummer 7. Desperados. Pernilla Andersson. Stockholm och mitt hem. Du säger